Okej, mina damer och herrar, Sveriges befolkning, det är dags att gå och rösta. Så ta rumpan ur soffan och bege mot vallokalen, för du kan göra en förändring. Nu kör vi! Woo! Kärnation, visst är ni med? 14 september är dagen D. Kör en påse förut eller gå mot något nytt. Bara på en natt kan allt vara förbytt. Res ur soffan och ta ditt ansvar. Rösträtten är det viktigaste vi har. Rösta på vinst på att sörja för de gamla. Rösta för oss själva eller tänka på de andra. Rösta för att sluta fylla naturen med skit. För att fler ska känna sig välkomna hit. Kom igen, rösta för en förändring nu. Den som har makten, det är du. Nu är det dags att gå och rösta. Utöva din makt. Det är demokrati i sin fulla prakt. Ja, det är dags att gå och rösta. Välj ditt parti och låt de andra göra sorti. Jamen! Rösta! Nu ska alla gå och rösta. Tjena! Du missar väl inte att följa Rix FM på YouTube så att du inte missar ett endaste klipp? Och det är väldigt enkelt. Du bara trycker där. Nej. Där. Nej. Där. Eller vänta. Eller där. Eller där. Eller där. Eller där. Där. Eller där. Rix FM.